Hallå alla fiskare, nu är det dags att fånga lite abborre. Som ni kanske ser på stranden bakom, det är lågt vatten. Jag skulle säga det är typ minus 30, minus 40 idag. Det gör att de grunda ställena, de blir såklart ännu grundare. Gräset växer nästan upp i ytan. Ofta blir vattnet lite färgat. Ni ser här, det är ganska murrigt av vattnet. Det finns benlöjor här inne. Och ett sätt att angripa den här situationen när det är varmt i vattnet, det är det här. Att fiska ett crankbait. Det är bland de bästa sätten att fånga abborrar i de här förutsättningarna. Så vi glider in här, vi tar ett par kast och så ser vi om taktiken fungerar. Skönt hugg. Crankbait säger jag bara. Otroligt fina abborrar. Att köra små crankbaits, det är bland det bästa man kan göra i den här tiden på året. De är lagomt ättriga och går ofta på rätt djup. Ser ni? Den här, de har så vassa krokar. Den här lilla dredgen, tog den ihop. Den där fina skärgården. Och det gäller att ha ett crankbait som går på rätt djup. Den här cranken, kan den simma ner? 1,5 meter oftast. Det är precis ungefär lagom dykdjup för att träffa de här abborrarna som står här. Där är ungefär 1,8 meter då. Fiska sakta på dem. Så hugger det emellanåt. Jag hade huggit till men jag missade det. Menar jag. Där. Oh, vilket skönt hugg det där var. Nice fish alltså. Kolla vilken. Oh, underbar, underbar abborre. Kolla här. Ser ni? Oj, oj, oj. Vad fin fisk. Galet fin abborre alltså. Så. Ta loss lilla cranken. Återigen, den här guldiga lilla. Det är mycket en fin fyra. Där. Gäller bara att fiska på dem sakta men ättrigt. Så hugger det på ganska bra. Alltså. Här ser ni den nya vinschrullen som kommer komma. Det är en väldigt fin rulle om man gillar att ligga uppankrad så här och fiska sakta. Man har väldigt bra kontroll över hemtagningen. Var det? Mycket fin, vacker borre. På den här dredgen. Att fiska dredgen är inte särskilt svårt. Det går bra att veva, pausa, veva, pausa. Här har abborren lite trixig. Kör in ett litet knyck med spöt. Så dartar den här dredgen fram lite i vattnet. Stannar upp. Det är ofta då fisken tar. Men eftersom det är ett sånt litet bete med väldigt kraftigt simmönster så brukar inte rörelsen bli så bra om man har för styrkt spö. Utan ska man köra lite att man fiskar den här dredgen med spöt så gärna medium aktion, lite lättare klassning, typ ett så här 20-25, ganska lagom för att fiska med småbetena tycker jag. Typ som där Spike Prot, helt perfekt.
Och så helst multirulle tycker jag. Då får man absolut bäst känsla. Jag skulle säga att det där gick bättre än väntat. Vi fick mycket fisk. Vi fick ett par fina fiskar. Jag drog kast med långsmalt jerkbait. Fick ingenting. Jag testade också jig. Jag fick ingenting. Utan det var det här som det högg på. Och en sån här liten godbit. Den är svår att låta bli. Eller hur?